Ja, jag har supermaterial alltså, jag har ingen kvar nu. Va? Det var mitt sista. Alla, vi har lagt typ 17 lager, jag bara, va? Alltså. Ja, men jag hade 900 metall kvar när du sa det. Okej, okay. Då kör vi mitten. Jolo. Eller? Ja, visst. Eller kör vi retail istället? Ja, det kan vi. Det kan vi. Tycker du? Retail blir jättebra. Okej, okay, då kör vi retail. Vi är sämst i världen på beslut. Vi bara, eller? Ja, eller? Nej, men du får välja. Nej, du får välja. Ja. Du får välja. Alltså, man droppar ju så här stor skillnad i matcher. Ja, visst gör du det. Det värsta är när man gör som vi gör nu, vi bara inte bestämmer någonting. Jag tror att bara droppar ut på någon så här hytta längst ut i, alltså du här är fest. Och så har man så här båda så här varsin grå pistol med så här 10 skott. Så man delar på. Alltså det är så här. Det är så jobbigt. De har satt upp en gigantisk grill. Eller nej, kanske alltid har det. Jag delar hus med någon här, hör jag. Jag är inte vapen. Uh-oh. Ja, jag har vapen, men han sprang förbi, vet inte. Vart han ska. Han stack. Han springer. Han är bäst i världen. Jag har bara en snuskig burst. Alltså han klubbar så mycket. Okej. Okay. Fick honom. De ska på honom. Nej. Ja, ah, men jag hade en rifle. Han hade ett HP så att det var inget coolt. Lät coolare vad det var alltså. Så jag sidde, ja, alltså jag jagade honom på riktigt en klart. Han ville verkligen inte dö. Jag har en stor dricka borta. Det är någon i detta huset med. Men jag har ingenting att försvara med mig riktigt. Alltså jag har skitmycket grejer så jag får du komma till mig. Ja, jag hittade en blå pump. Nu åker vi. Nice. Jag har en grön AR till också. Åh, oh, mitt i pannan. Nice, mannen. Han tar shit. Jag kommer till nu. Åh, oh, fick två. Åh, slitsigt. Jag startar ju. Det börjar bra, det börjar bra. Det var folk längre ner på gatan, men mot husen, om man säger så. Okej. Okay. Jag kommer... Här är ditt hus nu, alltså. Jag kommer på checka läget. Jag kommer droppa lite grejer också. Jag har nog vad jag behöver, typ. Eller ja, det är väl en stor kil, möjligtvis. Ja, tack. Jag tar lite minus sen. Nej, men tar du. Nej, men det är chill. Så jag kan ta och plocka minus sen bara. Det är ingen fara. Säger du det så? Jajamän. Jag tänker inte kämpa emot. Ja, det är bra. Vi är för snälla mot varandra. Men det är så det ska vara. Mitt i ansiktet. Var du sån... Var du... Ah, tack mannen. Alltså, jag missade mitt första skott. Alltså, jag helt plötsligt var borta. Jag bara, okej. Okay. Var riktigt... Och jag tror att det är någon... Eller? Ja, det är någon där i huvudet. På taket. Två pers. Ha! Yes, ena på taket, andra är... Ja, du ser. Jag ser jättebra andra. Där. På taket och sen... Åh, 66 på. Oj, jag höll på att skjuta. Åh, det hade superbra glidmaterial. Det är tråkigt. Ah, ja. Nej, han var inte kvar här uppe. Åh, ett vapen. Ja, det kommer, han kommer! Rätta mig! Jaws! Rätta mig! Jaha! Åh, jag kissar på mig! Han hade ett attackshot, jag såhär bara boom, jag bara De är livsfarliga. De är läskiga. Fast Polo hade pump så då kunde man vara lite mer lugn men ändå såhär för hjärtattack. Men jag såg döden komma alltså. Det var... Ja, har du mandat själv? Yes, 10 stycken. Ja, då. Det var inte till mig, jag menar det till dig. Ja. Jag slår mig när du healar alltså. Ja, gör det. Eller nu går jag på en trap och bara dör direkt eller? Det är ju inte omöjligt, det har man gjort. Nej, 48 är... gånger liksom. Ja men på riktigt, alltså det är så tråkigt alltså. Är det knas? Jag bajsade ner mig lite. Jaha, jag trodde det var helt knas. Alltså jag det är det. Jaha. Nu han är måste... han inte här längre. Ja okej. Okay. Vad poetiskt sagt. Verkligen. På ett jävligt sorgligt sätt. Ja. Du, vi har en snubbe här i Dusty Dio. Jag kom. Jag försöker bara bygga upp på lastbilen. A 58 på. 45 på. Snyggt. En knockad. Nej. Knockade han spolade på andra sidan. Stackarna, jag bara tog varsin flank på honom. Det är inget. Ja. Det var snyggt. Störande att jag kom uppifrån.
Ja, men på riktigt, det här stället är... Det är inte såhär liten badbytta, man fastnar sen så har man ingenting man kan säga till om. Nej, så är det verkligen. Åh du! Vet du en hemlig grej som finns? Nej. Kom, jag ska gissa. Jag såg det här, någon som kommenterade på någon video för ett tag sedan. Följ mig. Det här är mäktiga grejer. Alltså, jag hoppas att det funkar att det finns den här gången. Men kolla. Eller har du menar du glassbilen? Ja, precis. Ja, precis. Den hemliga kistan som är inne. Ja, precis. Vi måste checka. Jag fick en Porta Fort alltså. Så det finns ju en hemlig kista. Men kan du inte slänga Porta Forten på den? Jo, precis. Hör du? Åh, det är en kista! Ja, kolla! Där. För hur mycket HP? Den har 10 000. Så antingen så står vi här en halvtimme. Och, alltså, alltså, vi får stå här i liksom, det är typ 5 minuter så sönder. Eller? Kul gameplay. Kolla. Vi hittade den hemliga kistan! Vad nice, mannen! Vad nice! Ta den. Åh, vi fick skitsaker. Men vi hade kunnat få typ en chugglock eller få... Vi kan vara de första som någonsin har tagit kistan. jag tror inte det, men från det hemma som fick hjälp av det. Alltså. Men det är nice. Det är en liten sneaky hemlig kista alltså. Och det är soft alltså. Åh, du, kolla här på tal om Porta Fort. Checka framme. Vad har de byggt? Ser du det? Jäklar, vilken bas. Eller hur? Ja, jag är redo att bara galen med nades sånt. Ja, jag kom. Jag har två nades, jag ska inte snacka om Malin, men... Jag får se vad de träffar upp den här, så... Ja, de är där. Åh! Ja, det är klart. Ja, jag tar ner basen istället. Han är nere. Han är ett upp. Han har skar. Ett upp med mannen. Snyggt. Ja, jag var helt med på att ta ner basen, han shottade i ballen av mig. Alltså, jag hade ingenting att säga till dem. Men till jävla solospelare, varför jävla solos? Nej, jag fattar inte heller. Och de som är solos, varför gömmer de sig i största jäkla Porta Fort-basen? Ja. Åh, härligt. Bakom, där vi kom från. Alltså, hans HP drogs bort på en sekund, ska vi veta. Han till höger som är Carbide-gubben har typ ett HP. Ja. Jag bygger upp och använder deras bas lite faktiskt. Eller det är kanske en dum idé. Nej, varför inte liksom? En pusha. Han blir nedsjunkad, pussad. Hans polare är knockad. Det var han som hade... Åh, snyggt, bra! Nice bro. Bra teamwork, man. Okej, hade han en till danspomp? Kan man ha två stycken? Ja, det kan man! Ja, du kan stacka då. Jag hade ingen aning, jag trodde inte det. Jag har haft en man någonsin upp danspomp på dig. Det är inte många. Det är tråkigt, alltså. Man vill ju använda, de är ju grymma, men... Han hade till och med LMG och utnyttjade inte. Ja, det, alltså vi stod ju på en Porta Fort som han hade... Ja, den har ju liksom... Den sitter knappt fast i marken liksom. Ja, men på riktigt, han stod med sin jäkla, vad heter det? Vad han hade hunting rifle och försökte snipa oss. Det är såhär, vad fan? Jäklar, han sålde sin teammate så hårt. Han försökte hamna på YouTube-klippen. Alltså. Ja, verkligen. Han slutade med att han dog istället. Jag tror att de har lootat Dusty i husen där borta. Ja, jag tyckte det såg ut så innan. Här är folk. Okay. En buske nice. Och en som sitter i en buske. Okej. Okay. Cross. Oh, vilket hos! Snyggt, mannen. Ett skott. Aha, jag har sett att jag sista skottet hade lyckats precis. Varför byggde han åt andra hållet? Stack. Jag vet inte. Han fattade inte som vi kom på. Och har en chug. Han har en stor shield. Han har en scar. Okej, det var en guldig stylus. Jag tror han chuggade sig. Åh, men du, han har en kämpa. Det här är de vi har letat efter hela matchen. Ja, verkligen. Åh, jäklar. De har alltid behövt mannen. Jag tar minus. Gör det. Ta så här också. Och sen så tar vi en campfire och då jag ser en bokstav, ett T. Jag ser en bas 195 också. 195, ja där då. Ja, det kan ju vara han alltså. Jag tror nästan att det är det faktiskt. Ja, det är någon som sitter där. Jag tror också det. Jag bygger ner. Oh! Där skottade han upp för mig. Japp, han var nära. Ohoho, vad nära han var då. Åh, vilken snipe! Fick du honom? Snyggt, mannen! Jag såg en pixel av hans huvud, liksom.
Det var så. Ja. Och det var prickar rätt. Det är så fint. Åh, kom igen, hoppas man sitter och hilar sig. Snälla. Snälla, säg att det är sant. Ja. Jag tror att jag träffade. Du fick hans polare. Han som var downad. Ja. Och så har han också rocket alltså. Ja, nice. Nice, mannen. Vad är det? Tre försvar alltså. Ja, det ena är borta. 132 där. Gissa, alltså, vi har ju grejer vad jag som har. Nu, då. Gissa vad jag har. Ja, det har det. Det är så bra, det är så bra. Åh, va? Den här! Jag kommer! Åh, jag knockade den med rocketen. Åh, vad snyggt den här! Åh! Nice, åh, mannen. Shit. Ja, åh, launchpad här alltså. Det är bara två kvar nu. Ja, ah, okej. Okay. Så att det är team eller? Ja, jag tror det. En, han är nere. Jag tror han är själv nere i Dusty. Hans polare ligger knockad någonstans. Ja, där är sen, till sen. Ska vi försöka leka med om han är själv sen? Alltså ifall du vill. Jag har launchpad, jag har lite olika grejer. Så jag har en launchpad och en ny cozy campfire. Så vi skulle kunna testa. Har du bandage eller? Vad är det som händer? Alltså jag vet inte vad jag byggt. Alltså, det blev helt konstigt. Alltså jag fick fel grej alltså. Jag har en port och får till sen. Då har du alltså? Ja. Nice man. Om vi bara fortsätter bygga utåt så här. Ja. Ska vi säkra någonting? Borde säkra någonting mer här i marken? Var det det? Mm. Det är ju det. För fäller han det så är det ju lite halvkört sen. Ja men precis. Jag kommer ner och hjälper dig. Så här nu tror jag att det lugnt alltså. Ska vi börja ta oss uppåt då? Ja. Jag bara sätter ännu mer. Ja, gör det. För då måste då ha en jäkla mycket att hugga alltså. Så att vi måste ha tur nu, vi måste ha, eller nej, det kommer vi ha Fredrik. Att ha bra läge för cykeln, för den kommer inte vara så mycket, den är liksom här. Är du som är i fällor eller? Ja, skulle han komma in här nu så ångrar han hos sig. Ja, skoja inte. Alltså, är vi har byggt? Jag undrar vad han tänker att han ska göra liksom. Ja, jag vet inte varför han gömmer sig riktigt. Alltså, jag undrar vad hans polare sitter igenom förråd. Ja, men pusha då! Göm dig! Hitta buske! Eller vad är taktiken liksom? Shit, det är helt sjukt. Hur mycket har du kvar? Jag är typ fortfarande med tur. Ja, jag har hur mycket som helst alltså. Nej, vi bygger så här nu, flera lager bara. Ja, men vi gör det. Bara kötta på. Alltså håll koll på cykeln allt. Så du behöver inte bygga utanför den egentligen. Just det, jag tänkte inte på cykeln. Så att allt det ligger på nu är väldigt stort sett att han inte får knocka ner vår skit. Ja, precis. Och den, lyckas han med det. Lyckas han med det så är det ju rätt weird alltså. Ja, och då är vi rätt körda också. Har vi något sätt att se ifall han gör det? För jag håller på att försöka kolla igenom här när man redigerar, men... Nej, jag tror inte vi kan se det. Det är bara att hoppas. Då är det bara att dö helt enkelt. Jag går på sten. Men jag har 999 sten och 999 metall också. Shit, alltså det är helt sjukt. Jag tänkte på det. Men ska vi bygga vår lilla altar där vi ska sitta och hila oss, eller? Ja, men det gör vi sen typ när stormen kommer bara. Ja, när det är slutstorm liksom. Precis. Alltså det vore så roligt för vi bara du, så har vi så här slagit ner hela skiten. Ja, men nu kan han ju typ inte göra det för han kommer ju inte åt det utanför stormen. Ja, just det. Det är sant alltså. Så att så länge inte han har chug drug medkit och fyra stycken campfire som... precis, eller? Precis. Alltså fan vad kul ändå att samma man får snacka om det så händer. Ja, det var bara en idé liksom. Jag har sett många göra det, men det var bara en snabb. Ja, men jag har också sett såna här roliga klipp liksom. Men det var sjukt, det är alltid att testa faktiskt. Okej, men jäklar vad cirkeln börjar bli liten nu, mannen. Ja, och det är inte mycket kvar nu alltså. Oh shit. Ja, jag har slutmaterial alltså, jag har ingen kvar nu.
Va? Det var mitt sista. Alla vi har lagt typ 17 lager, det är bara, va? Alltså. Ja, men jag hade 900 metall kvar när du sa det. Det var sjukt. Du lever alltså. Hur många lager du byggt här? Alltså det måste, jag replay sen utifrån och kolla hur detta ser ut. Åh, oh, shit. Shit. Ja, nu börjar det. Nu börjar det bli litet. Oj. Jäklar, nu börjar det bli lite. Alltså vad tänker han längst ner? Vad gör han? Alltså han kommer ju där stormen starta, vadå? Snart börjar det bli dags. Är du redo för hila och sätta ner camper? Ja. Vilken camp? Ska vi sätta den på det här locket eller? Ja, det är i mitten va? Har du bandage med kit allt? Ja, med kit. Och, Oh shit. Nu är snart dags. Oh. Nu har han panik. Vi tar ett lager till eller? Ja, vi gör det. Kan vi göra så här? Ja. Alltså det låter läskigt på riktigt, det låter som en skjutsande bara skit. Ja men du vet, det värsta är ju att vi faller bara ett lager ner till honom typ. Ja det är sant, säger jag så att jag är framshotkar helt redo. Alltså han kan ha följt efter oss, det kan han, det är ingen som säger att han inte har gjort det. Nej absolut inte. Men sen så vet vi inte hur mycket material han har, hur mycket skott han har, hur lång tid han har på sig. Tänk hur många lager liksom. Han måste ta sig igenom också. Alltså ja. Alltså det är 15 liksom. Alltså vi är i höjd med berget där borta. På riktigt. Oh, alltså, men tänk också, det där är också en nivå från Alnheimö, från berget. Så tänk att vi byggt oss från kratern liksom. Ja, precis. Shit. Okej, men så fort jag berättar en HP-skada, då börjar jag bygga, det börjar bli litet, och har panik. Nu har han panik. Jag börjar ta med så fort jag kan. Jag börjar, det är så läskigt. Åh, det är så läskigt. Vad är det vi gör? Jaws! Och den skadar mycket med. Nu kan jag börja ta med ett. Åh, shit. Du tar med ett kit, va? Ja, det gör jag. Det är bra. Jag hejar på dig. Nej, jag hinner inte. Jag kommer inte hinna. Jo. Nej! Vi gjorde det! Men det tog precis. Åh, vad sjukt! Men vi vann med den! Jävla kul! Vi gjorde det alltså! Jävla vad kul! Vi gjorde det! Han drog i stormen med den! Jag har alltid velat göra så. Ey, vad sick! Men du, alltså medkit ska man inte. Jag vet vad man ska göra. Innan stormen kommer, alltså innan sådär, då ska man gå ut och så man kan börja ta medkitten. Så man börjar ta medkitten innan den börjar komma in, fattar du vad jag menar? Ja, eller bara precis när den, precis innan precis den stänger. När den kom. Exakt. Och sen ska man ju helst ska man ha typ 3-4 campfires, för då hinner det liksom hila upp. Ja just det, för då hinner den hålla den liksom. Nu var det för lite.